Caroline Wilbo heter jag och är dietist i Täby kommun. Och idag är vi här för att vi ska provsmaka mat. Därför att vi har en upphandling för kommunens äldreomsorg. Jo, men det är väl jättebra. Det är väl viktigt egentligen att få fram olika synpunkter. Vi tycker att det känns självklart att kommuninvånarna ska få vara med och bedöma den maten som ska ätas. Mat och måltider är ju så mycket mer än bara maten på tallriken och att man ska få i sig näringen. Det handlar ju också om att göra det till en rolig och fin stund på dagen. Ju äldre man blir, ju viktigare tycker man måltiden är, för man har mera tid och sitta till bords. Målet är att vi ska få måltider till äldreomsorgen som verkligen kan locka alla sinnen och göra måltiden till en trevlig stund på dagen.